Tjena och välkomna till Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska köra en unboxing för april månad. Och till det tänkte jag köra den här. Det är en Brutal Brewing. Det är sista påskölen som jag kommer dricka då. Det är Bored Rabbit Easter Special Lager. Och det står lite, det är returpantsflaska står det på den. Returpantsflaska, jätteful flaska, eller ful och ful, men de här billiga flaskorna, ni vet de här som man fick i Bax förut, de här röda backarna. Så det är väl helt okej att man får en sån flaska, om ölen smakar bra så är det helt okej, men på Systembolagets hemsida så ser flaskan lite snyggare ut, den ser ändå mer proper ut, men det gör ingenting, priset är bra, 17,90. Brutal Brewing och det är Hercules Sasser, eller så är det Sasser and Cascade Humle Easter Special Lager, 6% kommer den in på. Volym bla bla bla, ingredienser vatten, kornmalt, humle. Brutal Brewing AB, och vi gillar ju Brutal Brewing. Bäst före 18.07.2024. Inga konstigheter. Så den tänkte jag att vi ska köra till våran unboxing. Jag har inte gjort den här månadens öl som jag gör. Det är inte de nyaste släppen faktiskt, utan det är öl som jag varit sugen på. Jag är lite trött på Neipa, jag är lite trött på alla de här fermenterarnas Dugges och alla de här. Jag kanske beställer kanske några få öl av släppet för den här månaden, alltså av de nya ölen som släpps, om nysläppen. Men för mig är de här ölen alla nya, så det spelar ingen roll. Vi kör. Skål. Jag häller upp den först. Brutal Brewing. Det är bra pris på den här. Vi får se hur den här smakar. Färgen är ju fin. Den är fin alltså. Det är riktigt fin färg. Mörk, amber, dunkelaktig, trevlig. Ser trevligt ut. Fin. Bra skumkrona dessutom. Ser trevligt ut. För att kosta 17 spänn. Doftar trevligt. Har den här amber dofterna. Lite torkad frukt. Lätt krydda. Eller rätt mycket torkad frukt nu. Lite söt, mogen, torkad, plommon, trevlig malt, inga metalliska dofter. Vi kör, skål! Fan, den var bra. Den är god med tanke på priset. Med tanke på att den kommer i en sån här flaska. Ofta smakar öl som kommer i de här flaskorna inte bra alls. Den här var trevlig. Medelfyllig, bra, krämig mouthfeel. Skummet är jättebra. Den har den här krämiga touchen. Rund. Har en trevlig bäska. Medelbäsk. Sötma som är lätt till medelsöt. Allting mycket medel här. Bra balans. Bra smak. Frukterna kommer fram. Torkade frukterna. Väldigt trevlig ändå. Alltså för priset så är det väldigt bra. Jag tror jag vet redan vad jag kommer landa på den här. Jag säger det redan nu. Om jag ändrar på mig. Då kommer jag ändra på mig. Men priset drar upp den snäppet så att den får det här betyget. Jag tror att jag ger den här ett väl godkänt alltså. Väl godkänt minus i alla fall. Så 3,25. Definitivt en 3,25 på den här. Det är absolut ingen dålig öl. För priset är den bra. Nästan att den här kan få 3,5. Kanske lite för tunn för att få det. Kanske lite för smakfattig. Men de skriver Hercules, Sasser och Cascade.
Det är bra humlesorter, smakar bra. Jag gillar verkligen mouthfeeling på den, så jag tror till och med jag ger den 3,5. Då så, vad har jag beställt för öl? Vi kan börja med de ölen som jag har här. Jag kommer börja med den här. Utah This World. Från Bräckeriet. Och det är spontant jäst öl. Jag har inte druckit mycket från Bräckeriet. Jag har hört mycket gott om dem. Nu är jag sugen på dem. De här ölen håller sig bra i bäst före datum. Så att bäst före datumet på den här är 31 maj 2033. Fattar ni vad jag menar? Så att den här kan du lagra och den kommer ändra smak med tiden. Det står så här: Utah This World is a unique collaboration med Bräckeriet och Oppigård. Så att det här är alltså Utah-dipan, fast Bräckeriet har varit där och hjälpt till. Eller inte hjälpt till, men de har gjort en collab. Så att den här har blivit som en sur spontan jäst öl. Så jag förväntar mig att den ska vara typ så här lite vinägrig, malt vinägeraktig. Så att den har liksom de har tagit hälften typ Oppigårds Utah-dipa och med en tvåårig Old Barrel Age Sour Beer. Så att det kommer bli kul att testa sådana här öl. Jag har ingen aning om de är goda, jag svär på allt. Jag har ingen aning. Jag har druckit från Bräckeriet tidigare. Jag tror att det var typ salt och någonting. Det hette salt. Surt och salt kanske eller någonting. Jag kommer inte ihåg. Jag tyckte att den var okej. Det var inte så här värsta ölen, men idag är jag mogen för den. Det här var 2-3 år sedan jag drack den. Eller 3 år sedan. Då tänkte jag så här, ja, men den är god. Men jag var mer ute efter så här fruktiga öl. Så här fruktsur öl. Bräckeriet gör inte riktigt fruktsur öl. De gör riktig sur öl. Spontan jäst öl. Utan en massa vanilj och vaniljsocker och laktos och grejer. Så det här är mera riktig öl. Jag vill försöka gå tillbaka till basic receptet utan en massa grejer. Okej, en del lägger in körsbär, jag kör på det, och en del lägger in lite frukt. Men man ska inte ha för mycket vaniljaromer och sånt där. Det är gose som jag tänker på. Kör vi nästa. Då kör vi den här. Eller kör och kör. Det är Watt number 7. An unblended yet complex and balanced natural beer. Aged for 4 years in a largest oak foder. Så den här lagras i 4 år. Så en till. Jag har ingen aning om de här är goda. Jag vet inte ens om det här är min typ av öl. Jag vet ingenting. Jag hoppas det. Jag hoppas att de inte smakar vin bara. För att jag är inte så här för mycket för vin. Jag vill ha en sur öl. Maltig öl. Gärna om den är vinägrig. Det går jättebra för mig. Jag gillar vinäger och maltvinäger. Det är lite det jag söker efter. Typ som nästa här. Rodenbach Alexander. Age in oak foders. Så att samma sak där. Lagrad. Och den här förväntar jag mig att den här ska smaka. Det är red ale. Det är som Flemish red ale. Den vet jag kommer smaka vinäger. Så att det är lite sådär då va. Så kanske man gör för att få lite mer plats. Den här har vi redan kört. Jag har gjort review på den. Det här är anledningen till varför jag vill testa flera maltiga, vinägriga öl. Det är tack vare den här. Cuvée des Jacobins. Jättetrevlig. Red Flemish. Red Ale. Så det är tack vare den här jäveln som har gjort att jag köpte den och den och den. Mera Bräckeriet. Flemish Reddish. Så det här är 9,5% sådan röd öl också. Den har legat 18 månader i wine barrels. Så att vi får väl se hur jag tycker om den då. Så den kommer väl bli som ett. Den kan jag tänka mig kommer smaka som vin. Det kommer man inte undan. Man kan inte få allt i världen. Kör vi nästa. Också Bräckeriet. Man ser på botten här. Det finns liksom så här jästsediment. Som ligger där. Och den liksom. Spontan jäst antar jag. Elegant organic natural beer blended from different vintages of barrel age beer. Så
ekologiskt och sådant. Vi får se hur de här smakar helt enkelt. Om det är något för mig. Jag har köpt ganska många såna här. Jag vet inte om de är goda. Jag vet inte om det är min öltyp. Kommer jag ens få plats med alla de här ölen? Det tror jag nästan inte. Vi får nästan göra så här då. Att man får liksom lägga typ efter bordet så här, så att det går så här som en cirkel. Den följer liksom ganska många öl, som sagt. Så där. Zollerhof Schwarzbier. Schwarzbier är ju gott tycker jag. De är ju lite tunnare, men det är mörklager. Riktigt mörkt lager, oftast lite torrare, ganska kraftig smak. Eller det behöver inte vara jättekraftig smak, men torrt rostad smak. Kan vara lätta i kroppen och sådär, men jag tycker om den. Och så finns det dunkel också. De är sötare, inte lika torra som Schwarzbier. De är sötare, möjligtvis lite fruktigare, lite mer så här fylligare, lite mer... inte torra helt enkelt. De är inte torra och inte kanske lika rostade, så det blir den här och inte lika lätta i kroppen som Schwarzbier. Så att den har vi där. Mera Schwarzbier. Schwarzbier. Har ingen aning. Köstribier. Ja, är den från Tyskland? Bayern. Imported by Adnams, okej. Ja, jag vet inte vart den kommer ifrån. Cerveza, Schwarzbier. German i alla fall. Mera, Schwarzbier. Det är en Klosterbier, Neuseller. Och på baksidan så ser man klostret. Också Schwarzbier. Mera Schwarzbier. De såg nästan likadana ut. Helsinge Schwarzbier. Det är från Sverige. Helsinge Schwarzbier är en svart lageröl av den typ som finns i södra Tyskland. Färskölet från Hälsingland. Kul. Och bäst före datumet är då, om det är färsk öl så vill man ju att den ska vara riktigt färsk. Men de har inte skrivit någonting på den här, va? Tyvärr. De har inte knäppat, så att vi hoppas att den är bra. Annars får du jävligt dåligt betyg, Helsinge Schwarzbier. Ni får jävligt dåligt betyg annars, tyvärr. För jag antar att den är färsk. Men det finns ju liksom ingen stämplad datum på den. Så det är inte mitt fel om den får skitdåligt betyg. Då är det så. Då är det ert fel. Inte mitt fel. Inte jag som kund, konsument. Jag har faktiskt köpt en cider också. Old English cider. En liters flaska. Så Old English cider. Kanske kan jag göra sådär då. Trycker in den här så här. Och ni bara, vad fan, vilka tråkiga öl jag har den här månaden. Ja, men det får väl vara det då. Då var den lådan slut. Ja, ska se hur det ser ut i kameran. Får man med alla? Ja, vi får se om vi får med plats med alla här nu. Då har vi Popels Pine India Pale Ale. Det här är då alltså en IPA. Jag har köpt såna här spontanjästa öl, någon cider. Så har jag köpt faktiskt mera originella IPOR. Inte så här hazy, mazy, nape. Hazy, nazy, nape. Utan jag kör vanliga IPOR. Okej, okay. Kör vi vidare här då. Jag tänkte så här att jag skulle typ köra mycket dueller den här månaden. Så att det blir typ som en billig Defender IPA med en ny Nils Oskar ljus IPA. Vilken är godast? Jag vet. Det är två olika sorters av IPA igen. Den här ljus Defender IPA. Det står Golden IPA, så att
Jag tror att det är samma färg och det ska vara typ samma stuk som ljus IPA. Båda kommer in på ungefär 5%. Den här 5,1, den här kommer 5,5. De kostar typ lika mycket. Vilken är bäst? Nils Oskar eller Defender IPA? Så det blir ett avsnitt av det, tänkte jag. Kanske ska jag sådär. Jag vet inte. Syns den? Jag vet inte, vi får vänta med det där. Höja upp den där till skyarna. Så kör vi nästa duell, tror jag. Det blir, ja, det blir... vilken är Göteborgs bästa utav Bärbiblioteket och Göteborgs nya bryggeri? Och båda är en IPA. Båda är en vanlig West Coast IPA. Det här är en West Coast och det här är nya bryggeriet. Det är en IPA. Blä, blä, blä. Ja, vi får se vilken som är bäst helt enkelt. Båda kommer in på ungefär samma procent. Jag tror att den här kommer in på 6. Och den här kommer in, ja, den kommer både in på 6%. Så vilken är Göteborgs bästa IPA i Göteborg av de här två bryggerierna? B-biblioteket eller Göteborgs nya bryggeri? Vem gör bäst IPA av de här två? Sen kan det vara svårt för det kan vara helt olika stil. Men jag har försökt ändå hitta så här samma stil. Plus att båda är så här nysläpp, tror jag. Så att båda är färska, båda är fina. Så det är inga konstigheter i den... med det liksom. Ja, det där kan vi vänta med. Tar vi nästa. Nästa duell kommer ju då bli de här två då. Det kommer bli aktiebolag mot aktiebolag. Popels är idag aktiebolag. De ägs utav investerare. Precis som nya Carnegie. 100 watts IPA:n som jag faktiskt tycker är helt okej. Okay. Jag har druckit den mycket i flaska. Jag har druckit den på pubben och så när det väl har funnits på en pub. Och de inte har någonting annat så har jag druckit den. Men jag har aldrig druckit den från burken. Så jag hade tänkt att jag skulle göra det. Det här var bäst för 28.08.2024. Den är inte den färskaste. Och den här är bäst för 2025. Så den här är väldigt färsk. Så det blir en duell. Vem gör bäst East Coast eller West Coast? Är det Popels? Eller är det 100 watts IPA från Nya Carnegie bryggeriet? Båda kostar ungefär lika mycket. Båda är West Coast. Och båda är ägda utav investerare. Så det här ska bli en bra duell. Battle of the investerarna. Vilka gör bäst, har bäst lira av investerarna då? Sådär. Och sen så har vi sista biran då. Det vart en sån där Dale Pale Ale. Jag har alltid velat testa Dales Pale Ale. Så nu var det dags att göra det. Den här inte så färsk. 12 i 8 2024. Så den är vanlig. Men vi får väl se. Det som är bra med de här ölen. Jag köpte dem. Ofta köper jag öl som är nysläppta. För då vet jag att de kommer vara färska. I det här fallet så är spontanjästa öl som dessa. De bryr sig inte. De här bryr sig inte. De är bäst för 2033. De blir bara bättre. De kan ni lagra. Det är ingen fara. Medan kanske pale ale är känsligare. De dugges och... vad heter det? B-biblioteket. Jag menar B-biblioteket och Göteborgs nya. De är ju känsliga. West Coast IPA:na är inte lika känsliga. Men de är även också känsliga. Allt som har mycket humlig. Men jag skulle säga att de här är mer känsliga än just de här två. Nya Carnegie är inte så känslig. För att den inte, de är inte opastoriserade. De är pastoriserade och oftast filtrerade också. Och så tar vi de sista. Helt vanliga öl. Det är Hylli bryggeri, Hyllipan IPA. Och den här är en IPA med grapefrukt i. Och jag gillar inte IPA med frukt i överhuvudtaget. Men jag älskar grapefrukt. Jag tänkte, men jag kan väl köra ändå. Vi kör väl ändå och ser. Jag tycker ju om grapefrukt. Vi får se om den håller sig till ölstilen fortfarande. Eller om det blir någon drink. Jag vet inte. Jag är emot att man slänger i frukt i öl och kallar det för IPA. Då får de kalla det för någonting annat. För här skriver de West Coast IPA. Nej, ni får kalla den för Fruit IPA eller någonting. Inte West Coast IPA. För en West Coast IPA ska inte innehålla riktig grapefrukt. Så är det. Så tycker jag i alla fall. Sen har vi en Pistonhead Flavored Cider. Det är klart jag ska testa deras cider också. Och då kanske jag gör en... jag vet inte. Jag tror inte att jag gör det. Att jag dricker den här och sen så
Det här är English, old English cider, med så här riktig cider, och så tar vi en sån här som alltså, en fake cider. Svart vinbär och hallon och sån här grejer. Vi får se hur det går. Men det här är i alla fall min setup. Så här ser det ut. Och jag ger den här en 3,5 från Brutal Brewing. Den är helt okej. Okay. Jag tycker den är bra. Bra pris. Så man kan dricka den igen, helt klart. Ja, men det var allt för mig. Tack för att ni tittade hemma. Och vi ses på nästa avsnitt. Vi får se vilken jag öppnar upp. Det ska bli intressant. Jag kanske börjar faktiskt med någon av bräckeriet faktiskt. Jag är väldigt intresserad av hur de kommer smaka, och om de smakar bra så kommer jag ju gärna öppna en till ganska tätt inpå. Men kommer det vara så här: shit, vad är det här? Det här är inte alls min stil av öl. Då kommer det ta ett tag innan jag dricker de här fyra då. Utan de kommer få ligga lite då och då sådär. Tills jag verkligen blir sugen. Man måste ha humöret för det liksom. Det var allt. Ha det bra där hemma, så ses vi på nästa avsnitt. Stay tuned. Hej då.